I think we'll manage though. Thank you. Oh, you see? There she is. I'm back! No. I actually asked you a question earlier. Hooray! No. Every time I see that, All By Ourselves, I think about that song, All By Myself, and then I think about that video on YouTube, Obama's Elf. Obama's Elf. Like a little cartoon elf sitting on his shoulder. So funny. I was wondering where you live. Like, what country are you from? Ah, stop chasing me! And then I wonder... what's the time? Northeastern, so... yeah, okay, so there. Oh, you died. I die all the time. So it should be like... 5:42 p.m. Oh. So that's in the afternoon then, right? Yeah, it is, yeah. I always mix those up. So we were about hour from Boston, yeah. Okay. Yeah, I've never been to the United States, although our father went there when he was young, and he worked at Tynan's, some car dealer, I guess. I don't remember what he worked with. Tynan's car and stuff with cars. In Denver. That's the city, right? Yeah. He talks about Denver a lot. What was the state? Colorado. I don't know. I know. I'm the worst when it comes to geography. American geography, at least. Well, I'm pretty bad at Swedish geography too, so. I got Bye for you. Sorry. Yes! I get confused which screen I should look at, if I should look at the computer or the iPad. Yes! No! I did wrong. My English very bad. No! God damn. Stay there. Yes! Oh my god! So, insurances. Yeah. Yeah, of course, you're at work. I mean, I shouldn't keep you from working. He's working. What did he say? Is he gonna work an hour more? Yeah, I think she said that earlier. Yeah, an hour of work left, and that was, I don't know how long ago. An hour ago. An hour ago. That was an hour ago. That was over an hour ago. Bum bum bum. All by myself. All by myself. No. Nay-ya.
tittar jag på den här skärmen istället, den är lite större. And actually, did you know? No. That if you look like at the bottom of the screen. No, you can't. Yes, I fucking died. Okay. 4152. Should I? Yeah. Should I yes. Yes, do write it down. Thank you. So you don't have to do that boss all over again. Yeah. Well, it wasn't a. You guy. That was okay, so I died again. Oh my god! Kill him! Oh, should I kill him, did you say? Yeah, kill him! Kill him! I don't know. Destroy him! I destroyed not myself. Yourself. Yes, Kitten Panda, this is the one of the Game Boy versions. They actually released a few, but this is the Japanese GB version. This version was released in the West as Wario featuring Bomberman, something like that. And but this is the Japanese version. I like it better. I remember this was one of the first games I ever played, and I didn't play it on the Game Boy. I played it on the computer when we lived in our first house. Yeah, on emulator. Yeah, and I could like sit there for hours with this game. Yeah, me too. Oh, well, it was a tie. The thing is, I can push him. Yeah. But when I push him, I need to use the button for laying a bomb. Oh, okay. I don't really like these. But you're not playing things. You're not playing with the keyboard. You're playing with the. Like, what's it called in English? Controller. Yeah. You're using a controller. You're not using the keyboard. No. Keyboard. No. Oh my god. What are you doing? I'm just trying to. Just wait there. It's okay, I only know one language. Okay. Well, it's very, very.
useful to know English. That's like the language everyone knows. Oh, yes! At last! Yeah. And now there's two- No, there's still one enemy. I have to kill this guy a few times. Like, three times. My love has come along. My lonely days are over. It was a tie, so I don't have to do it again. So I can do it again. I mean, that game, I can do that game again. I don't have to. Oh! God damn it! It's okay, it's okay. No! No! God damn it. Didn't come here to get so emotional. Yeah, this is a really emotional stream. My love has come along. My lonely days are over. Oh. I have so many emotions right now. I don't know what to do. God damn it! Ah. Stupid other bomber guy. Thingy. I'm sorry. Can't do anything here. Just take nothing that. Over here, over there. Put him in the corner. I can't there. Ah, bomb. No! That was too far. Too far? I realized that perhaps I can just run into him. I don't have to push him with the... No, that's how I remember it. When I played, you didn't have to push a button, you just had to, like, walk towards him. Why do you run so far? Why don't you just take cover in the nearest, like, between the trees or whatever that yeah, is? Yeah, because I'm taking... Ah! Yes! Because I wanted to take all the other power-ups. Yeah, but you can just wait for the bomb to go off and take cover, like, between the trees things. Do you like the t-shirt? Oh, just, do you mean the red bubble ones? Yeah. Are those red? No, red bubble. Like where I sell my t-shirts. Or do you mean the shirts we actually have on in this stream? Because
Sorry, I was... like the t-shirts. What are you wearing? What t-shirt are you wearing? No, he means, I have, haven't you put, haven't you looked at my, my, presentation? I have put a link to my t-shirts, like the, oh, wait. Why are you starting to talk about t-shirts? Where did he go? Here it is. This is Sailor Moon. All right. But you haven't designed yours. No, I haven't designed mine. I designed this. Yeah. Sailor Moon is awesome too. Yes, she is. I love Sailor Moon. Yeah, Sailor Moon. I recently discovered that there's an Sailor Moon RPG for Super Nintendo. And I'm there is? Yes, there is. I'm oh so God. I need that. I'm so gonna stream that. I need that. I'm gonna go out to yes, I know. Tradiera right now and look for it. You mean eBay? No. I mean Tradiera. eBay actually owns Tradiera. Tradiera and eBay is the same thing, although it's eBay Sweden. It's just called Tradiera. Yeah. Because we can't say eBay. Or I don't know. Tradiera came first. Super Nintendo. Sweebay. Oh my god. And it's not that expensive. What do you mean it's not that expensive? Oh my god, there's a Barbie doll. And what? It speaks. $500 Swedish kronor. Okay. So oh my god, there's socks. There's socks for real. Like I can wear Sailor Mars. You're already wearing Sailor Mars, aren't you? Yeah, but on my feet. Yeah, that's right. Oh my god. Oh no, I have opened the floodgates for Sailor Moon purchases. all right. Oh, did you yay. But seriously, did you find the game? Yeah, I did find. Yeah, I found the game. I found the game. The SNES game. What SNES game was that? Kukurin. Because there's Sailor Moon S, Sailor Moon R. It should be called. The thing is, I don't think it was translated to English. Oh, so that's so problem. The version, yeah. So the version that I'm gonna play is a ROM hack translation, and so I don't think that there's any. Although they're not, someone hasn't put that hack ROM on a cassette and selling that one. Like they did for you. You got the Super Mario RPG, right? You have that game on your Super Nintendo, yes? Yeah. But you have the European Super Nintendo. Yes, I do. And the we didn't get Super Mario RPG in Europe. No, we didn't. Was only released in America or in Japan, I presume. But it was never released in Europe, so we it doesn't exist for the European Super Nintendo version. Oh so. My god, I'm gonna get so poor. So can you share your screen? No, I can't. You're too embarrassed. No, but well, I can.
I can hold the iPad up though. I can do that. Oh, can do yeah, that. yeah, you have the iPad. Yeah. Alright. Though it's no, I'm sorry. But there's a necklace. There's the key. You know, Shibusa's key. Oh, Shibusa's key. Yeah. And it's only like 79 kronor. 79 kronor. 79 crowns. 79 Swedish crowns is like, I don't know. Raid! It's a raid! Woohoo! Hello, Frenum. Hello, Speed Mouse! Hey, Speed Mouse! This is awesome! And I'm getting freedom. Raided! What's that? What's raid? Hello, Exlo! Welcome to the stream! Woohoo! Well, thank you so much for the follow Frenum. Hi, Eklo. Hey! Hello, Spyware! Hey, Spyware! What's a raid? I don't know what a raid is. Please tell me what a raid is! Hello, Inkyria! Greetings about me, I have spelling error on Gothenburg, the first one. What? Yeah, Gothenburg. So a raid is like when someone stops their stream. They usually host another streamer, and then everybody goes and the chat room and everyone goes to the next streamer. Oh, so now, okay. So now everyone's here instead. So thanks for the raid. Well, that's awesome. Hi, everyone. And Speed Mouse is also following. Thank you very much. This is great. This is awesome. Yeah, most of the viewers. Spyware is also following. Thank you. Oh, this is great. I really needed a few followers. We just sat here talking about Sailor Moon. Yeah, we were talking about Sailor Moon. Do you read the chat? Susanna? Yeah. There you see what it is. Show the other person streaming channel and people staying or down. Okay. Okay. Now I get it. Alright, kitten, you have to go to dinner. Yeah, really nice to have you in the chat. Yeah, it was You're fun. You're so welcome back. I really appreciate you you having been here tonight. Through the Dungeon Keeper and Sailor Moon madness. Jag ska straffa dig i månens namn. It's so embarrassing in Swedish. Oh. Bye. See you. Bye. See you soon. All right, I think I'm going to continue the Bomberman madness here. I månens namn. I månens namn. I'm gonna buy that key. I'm gonna buy it. Are you gonna buy it? Oh yeah, no. How much is it? 79 Swedish crowns. Yes, that's of. Oh shit, Michael. It looks kind of plastic though. Liten tjej med jättelånga flätor. Så där är 14 år och rätt söt. Oh, no, Spyware! Men när hon ramlar på sin lilla rumpa, du kan vara säker på att hon tjät. Ah, oh, det är så pinsamt. Så pinsamt på svenska. Oh. Men så en dag hon möter mystiken i universums iskalla natt. Hon blir en kämpe, ja, en hjältinna. Hon får till vän en underbar katt. Come on, join the all... Everybody! Everybody! Everybody!
maskerade rosen. Mamoru? Två stycken mamoru. Thank you so much to Les Staroff for following. thank you very much. Thank you. And welcome back. Vad var stycken mamoru? Oj. Hur går det med dig? Can't play this game. Jag köpte också serietidningen. Åh, kommer jag med ihåg. Oh, jag hade några jävla serietidningar överallt. Jag köpte älskar dem. Men sen, ja, eller, och sen, men sen köpte ju jag när jag hade fått mitt första jobb. Ja. När jag gått, alltså då på i Småland. När ja, gått ut gymnasiet och allting, hade mitt första jobb, tjänade äntligen pengar. Då köpte jag alla Sailor Moon-avsnitt och filmerna på just, DVD. Just det, ja. Det kommer jag ihåg. Bubbel! Spray! Och så dubbelbubbel! Bubbelbubbel! Spray! Tyvärr är ju DVD:erna eller liksom... Tack så hemskt mycket Frenom för att du hostar. De är ju på, vad heter det? På japanska. Babberu! Spre! Eller? Nej, jag kommer inte ihåg vad hon säger på japanska. Varför tar han den här jävla hela tiden? Akta dig! Kommer han där, och så går han där. Kommer vart? Men vad fan? Men putta in han i hörnet. Eller kan du inte putta, han då när han blinkar? Nej, men precis. Ja, ah, okej. Okay. Det fick du. Kan du ha? Nu då? Jag förlorar så mycket i det här så att det kan jag ha gått... glädja mig åt lite. Åh! Åh! Ja! Spring! Bort! Ja, spring! Det jag lever mig in så mycket i det här. Det är så skönt att du är så... All right! Inspelat, ja! Precis. Venusstråle, attack. Åh, ja, just det. Ja, det hade jag med. Hela ja. Från du hade inspelat första säsongen. Hade jag du hade inte några, inspelat? Jag hade några avsnitt från första säsongen. Ja. Och sen jag tror att det är väl andra säsongen med Djävulsträdet. Ja, det är andra säsongen. Ja. Den hade jag nästan hela. Jag hade missat typ ett par, typ bara något avsnitt eller ett par stycken möjligtvis. Vet jag. Och den säsongen tycker jag fortfarande är den bästa säsongen. Ja, men precis. Vi är syskon på riktigt. Jag ser inte ens vad chatten skriver nu, vänta. Hur kunde du tro det? Att vi är syskon? Ja, precis. Friend of me. What gave it away? Ja, vi är extremt mycket syskon. Egentligen så ska jag ju ändra så att det inte står co-host under dig. Utan jag ska ta och se till så att jag kan ändra det varje gång. Så att det står det rätta namnet. Så att du heter Sister Susanna istället. Ja, just det. Ja, just det. Ja, det är sant i och för sig. Enkeria, du har inga syskon. Det var tråkigt att höra. De är awesome. Om de är jag, liksom. Om de är du. Om de är jag. Jag får bara ha lego för dig själv. Jag snodde storebrorsans lego. Ja,
just det. Jag hade aldrig några Lego. Jag snodde ditt. Du snodde mitt. Syskon streams är bäst. Syskon streams, det är en ny grej. Nej, vad sorgligt. Varför vill inte de streama för? Vad gör de istället liksom? Men herregud. Ja, precis. Vad kan man annars göra än att streama och ha kul? Ja, visst är det så. När man växte upp så var de en pain in the butt, men nu är vi bäst. Ja, det var precis. Ja, verkligen. It's our story. Fast bäst är det när man tvingas mitt på golvet med ett VR-headset. Nej, vad hemskt. Nej. Okej. Okay. Oh, no. Fy, vad hemskt. Oh yes. Nej, så skulle vi aldrig göra mot varandra. Aldrig och aldrig. Man ska aldrig säga aldrig. Man ska aldrig säga aldrig. Nej. Du då? Här blir vi, är det ingen som är sur. Här sprider vi glädje omkring oss. Åh, nej, vad tråkigt. Jag den typen av tv-spel har jag aldrig tyckt varit roligt. NHL, FIFA eller golf liksom. Ja, det är ju ingen höjdare. Nej. Det tycker jag är jättetråkigt. Tack så hemskt mycket, Enkeria, för followen. Det är ju fantastiskt. Jag vet inte hur många followers jag har fått nu bara via den här raiden. Det är ju jätteroligt. All right. All right. Då har vi ett vinnande koncept här, tror jag. Så här, Sailor Moon, Bomberman och syskon. Och så, länge man följer det receptet så vet man att man kan... Man då får vinner många... Ja, precis. 555 followers. All right. Asymmetriska VR. Jag vet typ ingenting om VR-spel, alltså. Men har du inte spelat VR? Nej. Det är så coolt. Är det? Oh, nu dog jag själv istället, det är typiskt. Ja, godnatt, Exlo. Tack så hemskt mycket, Exlo. Du får ha det hemskt trevligt. Ja, trevligt. Oh no virus, oh no virus. Tack så hemskt mycket för followen. Tack så hemskt mycket, Exlo, för att du kom och tittade. Du får ta och sova så gott. Ja, natt i natt. Natt i natt, var det så gott. Tack så mycket. Det skulle säkert ha fungerat om vi inte hade ett helt fotbollslag tillsammans. Nu är det omöjligt med tiden. Jaha, okej. Okay. Spelen kvittar. En aktiv, positiv och nyfiken host är viktigt. Ja, men då så. Det är viktigt också. Det är mycket viktigt. Tack så mycket, Virus. Natt i natt. Det var ett virus i streamen. Nu ska jag gå och hämta mer snus. Jag håller på och försöker sluta röka, nämligen. Just det. Och du det lyckas. Går. Du lyckas jävligt bra. Ja, hittills har det gått väldigt bra. Ja. Jag har varit rökfri i 200 år. 200 år. Nej, jag har varit rökfri i... Sådär, det gick ju jättebra. En vecka och 5 dagar. Vad sa du, Sanna? En vecka och 5 dagar. Ja. Det är nästan 2 veckor. Nästan. Och då snackar vi helt rökfri, eller hur? Ja, helt rökfri. Min sista cigarett var fredagen den 23. Nej. Jag trodde du skulle säga fredagen den 13. Ja, fredagen 13. Nej. Otursdagen. Nej, fan, det är mer. Det är 2 veckor. 2 veckor och 5 dagar är det. Mm. Sista ciggen tog jag 16 mars. Nej, nu ska vi se här nu kanske. Nej, yes, jag klarade det.
Det blir lite hysterisk där. Jag ersatte, jag började snusa och så insåg jag att oj, nu borde snusa jag och röka jag. Nu får jag välja bort något, så här kan vi inte ha det. Så då slutade jag röka och fortsatte att snusa istället. Sen har jag en sån här också. Yeah, klarade du det? Just det har du. Ja. Den är ju rätt bra. Ja, ja. I och för sig, den här använder jag inte så himla mycket ändå, liksom. Men, utan det är, jag snusar mest, så. Men ja, än så länge funkar det ju bra. Jag har ju faktiskt inte rökt på väldigt länge. Det är lite jobbigt mellan varven, men vad fan. Så får det väl vara ett tag. Jag tänker att klarar jag mig förbi den här, för de säger, jag har hört att det är typ 22 dagar. 21 eller 22 dagar så har man blivit av med vanan. Och klarar jag mig förbi det strecket då liksom, klarar jag mig förbi de där 22 dagarna, då då kommer jag och då grejar jag det. Mm. Och det märks också. 0874. För mig var det ju 2 eller 3 år. Jag har faktiskt glömt om det var 2 eller 3. För några dagar sedan bara. Ooh. Ja, typ 2 april eller något sånt där. All right. Ett par dagar sedan bara. As coolt. Ja, det är bra. Då har jag ju ändå slutat flera gånger. Mm. Ja, det kommer jag ihåg. Du hade som nyårslöfte att börja röka. Och så året därpå så skulle du ha som nyårslöfte att sluta röka. Ja, fast det var ju inte så heller. Nej. Det är okej, nej, det var så jag fattade. Jag började ju inte röka på grund av ett nyårslöfte. Varför började du röka? Det var ju på grund av vad heter det? Det skulle vara cool. Det skulle vara cool. Det är så coolt att röka. Det är coolt att röka. Jag har hört talas om snus utan att komma ihåg den gamla goda tiden när jag som typ 10-åring kunde gå och köpa en hel stock rosnus på kiosken. Oj! Nej, inte mycket rosnuskontroll. Oj, hoppsan. Kioskägaren kände mig och visste att jag handlade något. Ja, ja, då så. Jag menar, du har aldrig köpt cig till mamma, va? Nej. Nej. Nej, det har jag aldrig. Inte jag heller. Alltså vi bodde ju inte i stan, utan vi bodde ju ute på landet någonstans liksom, så att vi var ju aldrig i stan så länge vi var i skolan. Ja, eller hur? Och vi var ju aldrig in i samhället på det samhället. Viset också. Alltså grejen var att vi bodde ju liksom utanför någon liten skitby liksom. Ja, utanför en liten skithåla. Ja, så att alltså inne i byn eller i samhället liksom, där vi var ju typ inte där heller. Nej, precis. Vi satt hemma och spelade tv-spel. Vi satt hemma och spelade tv-spel, typ Super Nintendo. Eller ja, det var Super Nintendo eller Game Boy. Ja, just det. Mm. Och så Dungeon Keeper då förstås. Och Dungeon Keeper då, ja, precis. Alla de här det var det. Alla de här härliga retro. Har du skrivit upp lösenordet förresten? Ja, ja. Gött. För länge sedan. Okej. Ja, men du är så. Nu ska jag ringa in det här också så att jag kommer ihåg att det är det som är det nyaste. Det här var en jättejobbig boss, kände jag. Ja, men lite så. Låter som mina föräldrars taktik. Flyttar bort lite från stan så håller sig barnen från dumheter. Ja. Lite sådär. Så smög äntligen. Man. Ah. Jag snodde mamma cigaretter, gjorde jag. Just det. Och du sprang och tjallade på mig. Ja, det gjorde jag. Jag var så redig när jag var liten. Ja, så jävla ordentlig. Fan. Fan också, nu dog jag också. Ja, det får du för att du är redig.
Putz och mina föräldrar så flyttade bort lite från stan så håller barnen borta från dumheter. Ja, men precis. Jag har provat snus en gång i mitt liv. Tjuvsmakade några. Kom ifrån en av farsans nästan tomma snusdåser när jag var nästan 8-10 år. Aj då. Det var en perfekt avskräckande metod och aldrig en stängd tanke på. Nej, det kan jag verkligen tänka mig. Aj, det var... Det smakade skit, jag mådde skit och tänkte att hur fan kan någon vara så dum att de vill stoppa det i munnen? Jag kommer ihåg, jag skulle vara cool någon gång. Vi skulle vara på någon fest hemma hos Somsack, Susanna. Åh nej. Ja. Precis. Åh, det är pinsamt alltså. Jag vet, det är jättepinsamt. Ja, fast nu känner vi inte honom längre. Nej. Och han jobbar på... Så alltid när man är nere på besök i Småland och så, då är han hälsat så här: hej, vem är med? Och så försöker han spela ascool. Och man bara, men du, nej, går ni iväg? Alltså, Somsack var ju då någon vi hängde hos när vi var små. Jag ska typ outa honom så här. Han, ja, det kanske vi inte ska göra. Nej, vi gör inte det. Nej, vi gör inte det. Nej, vi kanske inte ska göra det. Jo, nej, men han... Jag har inte något emot att andra snusar. Det var bara min spontana. Ja, men precis. Ja, men, jo, men... För jag skulle vara cool liksom. Så skulle jag ta en snus någon gång när vi hade fest. Eller när vi festade. Alkoholen flödade ju naturligtvis fritt. Det var ju inga konstigheter. Ja, ja. Och så hade vi vad heter det? Cigaretter fanns det liksom. Och vi var... Gamla var jag. Alltså, vi var typ 14, 15 eller sånt där liksom. Och det var... Och allt var ascoolt. Det var så jävla coolt att vara full och röka och sådär. Då skulle jag ju snusa också. Därför att det är också naturligtvis jättecoolt. Och då tog jag den här, så här portionssnus. Någon sån här mintsmak eller någon sån där. Någon riktig sån tunt snus. Och så... Tunt snus? Ja, men någon sån här tunt. Och sen så stod upp den där och bara, stod jag där och var cool. För nu är jag cool. Och sen började du känna hur du mår. Helvete, och jag började må dåligt. Och jag började må så jävla dåligt. Jag hade så här ont i huvudet. Jag kunde inte fokusera. Jag kunde inte koncentrera mig. Åh, gott, Frenom! Vi måste säga godnatt. Godnatt till Frenom. Åh, Frenom! Tyvärr känner jag sen klockan 5. Absolut. Men ha det så fantastiskt. Så får vi ta och chatta vidare nästa gång helt enkelt. På lördag ska vi ta och försöka få till en melodikrysset. Ja, just det. Stream. En ordentlig den här gången. Ja, just det. När det inte strular och när jag faktiskt är hemma så jag kan göra det. Ja. Och jag också är hemma. Ja, det är lite synd om Frenom faktiskt. Du har ju helt rätt, Virus. Det är... Ja, jag håller med. En annan är ju ledig då. Ledig. Ja. Hela jag blir uppringd och väckt klockan 9 imorgon. Av? Jag har tid på mig igen. Vad händer klockan 9 då? Då ringer min kar till mig och säger, upp med dig! Nu ska du äta frukost och sen ska du skriva färdigt din tenta. Det var ju tråkigt om min lilla stumpa blir förvandlad till min lilla klumpa! Mer silly moon. Tack så hemskt mycket, Frenom. Ha det fantastiskt. Ja. Ha det bra. Tack och hej. Kul att du var här. Kanske ska ta och fortsätta med det här jäkla spelet med Magnus då. Ja, just det. Jag ska bara komma till saken att jag gick så här i hemlighet bort till någon så här buskage någonstans och spottade ut den här snusen. Ja. I hemlighet och låtsades jag hade den kvar. Ja. Så det var cool. Och efter, ja, precis, och efter en stund så mådde jag lite bättre och kunde koncentrera mig så att ja. Men alltså jag kan ju fortfarande känna att nu blir det för mycket liksom. Alltså för ja, men det gör jag. Och det är väl alltså jag är ju inte helt såld på att snusa, alltså jag är inte så tjurig heller. Okej. Okay. Så jag ska nog ge mig med det också. Eventually. Ja, det gör jag nog sen. Och då tänker jag väl att då går jag över till pickor. Helt och hållet. Ja, men precis. Helt och hållet så använder jag den. För, och det är det ju liksom bara för nikotinets skull. Ja, just det. Liksom nej. Så. Nu dog jag av ett löv.
Men den här bossen är rätt jobbig. Ja, men det är... Det är liksom de här... Man vet inte riktigt vad... Vart... Oj då. Nej! Det var ju klantigt. Jag har för mig att när jag spelade liksom... Hela den där cool-faktorn känner jag igen från vissa klasskompisar när jag gick högstadiet, där de alltid skulle stå och prata om snus och krama på. Ja, men precis. Och det var så tydligt bara, ah! Snus skriker jag ut här i korridoren så högt jag någonsin kan. Men Valfrid. Ja? Nu får du sluta klanta dig. Ja, det är lite klantigt, jag vet. Så. Ja, men eller hur? Och likadant det här med, eftersom vi då som sagt bodde på ett litet ställe och sådär. Då var det ju skithäftigt med, det var ju EPA-traktorer och sådär. Och det var ju asfränt att åka och börna med EPA-traktorerna. Gärna liksom nära skolgården och sådär. Det skulle man göra också. Då var man cool. Och man var jättecool om man hade en pojkvän som hade EPA. Då var man också cool. Mhm. Ja, det var viktigt. Jag hade inte en pojkvän som hade EPA, kan jag säga. Det hade jag en stund. Hade jag en pojkvän som hade EPA. Jag vet inte, jag tyckte mest det var smidigt. Man behövde inte gå. Ja, det var ju bra. För de kortade time, den här. Bossen innan kunde jag... klicka 3 stycken nämligen. Nej! Vad är det, ett löv jävelsfan där? Det är inte. Har en cykel men använder den aldrig. Ja, ja. Har inte du en cykel, varför? Nej, jag har ingen cykel. Den är stulen. Men blev den stulen i Göteborg? Nej, i Växjö. Okay. Flera gånger. Eller ja, den blev stulen en gång. Alla mina cyklar har blivit stulna en gång. I Tranås var det så också. Det var liksom, alla snodde alla cyklar hela tiden. Det är inte så bra. Men... varför är det så jävla mycket löv? Where is the love? Knåda snus. Jag skulle ha en... Ja, just det. Annars började den rinna och smaka för starkt. Det såg rätt löjligt ut. När jag var van att se farsan bara plocka upp. Ja, eller hur? Med tunga, ja. Bara fixa till den här, bara. Spyware, alla mina cyklar utom den jag har nu har blivit stulna mer än en gång, alltså. Ja, nej, jag vet inte om mina cyklar som jag har haft tidigare har blivit stulna fler, men de har bara blivit stulna en gång av mig i alla fall, vet jag. Av dig. Från mig. Ja. Du har ett helt garage med massa cyklar. Precis. Det hade varit jätteroligt. Så nej, jag har inte en cykel. Nej! Ah! Gick jag lite för långt? Game over. Undrar om han ramlar ner för en brant varenda gång. Det gick snabbt. Vad gjorde du? Jag måste skylla på min kontroll den här gången faktiskt. Ja. Måste jag göra. Varför använder du inte tangentbordet? Det är för att man vill ha rätt känsla. Okej. Men får du det med den kontrollen då? Är inte det en sån här? En jag tror din kontroll är trasig. En sån kontroll, den är jättebra.
Lyssna på den här musiken förresten. Visst låter den lite som Bamse? Och så mamman spyware. Jag gick hem från balkongen, såg jag hur några ungdomar åkte i en backe på en cykel som såg ut som min. Aj. Undrar hur det var. Åh, en sån cykel har jag också. Hade. Vad gjorde du då? Sa du till eller vågade du inte det? Jag visade för pappa som gett mig cykeln och han gick ut till dem och bara slet cykeln och ända på dem. De hade haft sönder handtagen och lamporna, men annars var det okej. Ja, okej. All right, pappa! Go pappa, alltså. Go pappa! Sen blev den stulen senare och försvann. Ja, då blev den stulen två gånger. Jag tänkte samma sak. Alla... ja, eller hur? Då är det inte så konstigt om alla blev stulna, i alla fall en gång. Vad säger du en gång? Ja, om du stannar med allihop så är det inte så konstigt att de allihop blir stulna. Nej, så är det ju. Nej, jag har faktiskt aldrig stulit en cykel. Jag har lånat en cykel en gång, men den lämnade jag tillbaka. Lånat? Ja. Kommer du inte ihåg när vi skulle hem ifrån... Nej, du var inte med då. Jag skulle hem ifrån... stan någon gång. Stan. Jag skulle hem ifrån... Skulle hem samhället. Ifrån samhället. I Arneby. Till sjöbotten. Ja. Sjöbotten, ja. Ja, precis. Alla de här ställena finns faktiskt i verkligheten. Ja. Link in the description. Link in the description. Ja. Nej. Låna gör folk här. En dag borta, en dag tillbaka. Mestadels toaletten. Nästa cykel blev stulen hemma och sen hittade mamma den vid stationen. Någon kanske var sent på tåget. Andra gången tog två snubbar den framför näsan på mig i princip. Men mamma hittade den vid centrum senare. Nej, nu fast. Ja. Nu fastnade i kontrollen. Gött när de kommer tillbaks. Det är bra. Mm. Men lånade du en cykel av en polare då? Eller var det liksom, här är en cykel, Nej. Den lånar jag. Här låg den cykel. Den lånar jag. För nu har jag druckit alkohol och nu vill jag komma hem snabbt. Ja, okej. Men åkte du tillbaka med den och la tillbaks den då? Det kommer jag inte ihåg. Jag lämnade den inte i alla fall. Stal du en cykel? Nej, jag tog inte med mig den hem. Nej. Du stal den bara lite grann. Jag stal den bara. Jag lånade den, som sagt. Och jag lånade den fram till kanten av, du vet, där järnvägen börjar. För sen gick jag ju resten av vägen. Funderar på att ta MC-kort. Ja, men det är ju lite fränt. Ser redan ut som en son of Anarchy. Ja, men då är det lika bra. Go for it, liksom. Ja, men precis. All the way out. All the way. Jag kan inte göra något halvtaskigt, liksom. Nej. Det är det värsta man kan göra. Åh, sen blev det en stulen vid stationen, men du hittade mig inte. Ja. Win some, lose some. Precis. Jag kommer ihåg när vi precis hade fått mopeder, eller när jag precis hade fått min första moped i alla fall. Och så skulle vi ner till Store Vägen och vänta på skolbussen. Då åkte jag mopeden ner dit. Och sen var den stulen när jag skulle hem. Ja, just det. Men då. Men vad ställde du den då? Ja, men vi var där nere vid där vi ställde cyklarna innan vi åkte moped. Du hade ändå gömt den där? Ja. Vilken moped var det? Det var min blåa, min lilla Husqvarna. Var det? Husqvarna moppe. Fan. Vad är det? Med ja,
som sagt, jag hade den ju inte så länge då, så att det är inte så konstigt om du inte kommer ihåg den. Den jag har nu har blivit stulen en gång. Jag var jättenoga med att ställa ner den i källaren. Bra! Det är bra. Men så glömde jag det en fredagkväll. Dåligt. Utanför en bar. Dåligt! De hade slitit av framhjulet och slängt det i Göta älv på cykeln och vid kanten. Den cykeln var ändå sedan 13 år senare. Ja, det var ju bra. Klarar du dig? Precis. Det finns faktiskt ett ställe här omkring som heter Sjöbotten också. Okej. Också. Eller också, var kommer virus ifrån? Oh my god. Ja, det var ju tur att det inte framgivet. Ja, men jag cyklar bara på bakdäcket. Wee! Det är lite svårt att styra. Men det går bra ändå. Men oj, nu är det så igen. Gud vad roligt. Mera har en liten disk här över. Jag vet inte om det är no. All right. En gång till bara. Sen är han död. Jag tror inte det är bara en gång till. Jag tror det är ett par gånger till. Åh, Fredrik! Förlåt, jag blir så opiet. Ja, det får man bli. Västerbotten. Som det preciserar här. Ja, just det. Ja, nej, det pinpointar inte jättemycket. Det gör det ju faktiskt inte. Vårat sjöbotten ligger i Småland. Nej, nu dödde jag. Fan också. Ah! Alltså, hade inte Shibusas nyckel här varit sett så plastig ut, så hade jag nog köpt den. Men jag kan... Oh my god! Åh, oh, jag kan köpa Sailor Moons, den här runda broschen, den här rosa du vet, med stjärnan på. Alltså hennes förvandlings... Ja, då kan jag vara Sailor Moon, va? Ja, då kan du bli förvandlad till Sailor Moon. På riktigt? På riktigt? Månprisma! Nej, månkristallkraft. Fast hon har en månprisma i första avsnittet. Ja, fast det här är månkristallkraftsbråchen. Okej, efter att hon har fått silverkristallen då? Ja, det är det. Okej, okay, spoilers. Spoilar. Det figur var väldigt, väldigt trevligt som det tyckte jag. Alltså var månkristall... Bråsjön, var det ett figur? Ja, det är ett halsband med ett figur jag ska gå in och titta på. Så det var ju inte den riktiga. Nu ser jag Västerbotten. Oh. Sjöbotten heter det tydligen. Vårat sjöbotten heter tydligen det därför att det var ett gammalt... Det var en sjö för en länge sedan. Det där gick jättedåligt. Jag måste ha...
vad heter det, Bluetooth kontakten på något sätt, så börjar den tappa knapptryck. Det är värdelöst. Ja, det är inte så kul. Jag tror jag ska skaffa mig en sån här det finns på vad heter det? På Teknikmagasinet nu. Mhm. Vad heter de? Alltså såna här SNES-kopior. SNES-kontroller. Alltså? Som man kan köpa då, fast med USB-uttag då. Mm, det, okay. Det hade jag tänkt att köpa mig en sån. Från Retrobit. Jag gick sämst i världen tror jag. Allvarligt. Jag måste... Det finns alltså på riktigt en Sailor Moon Barbie-docka som talar. Som talar? Den, ja. Jag vet inte hur coolt det är. Alltså det är ganska coolt, varför det är det. Tyvärr ser hon lite mer ut som Sailor Venus i ansiktet. Okej. Okay. Det är väl inte den så är ju... Nej, det är minuspoäng på det. Har du sett bilden på Creature Type Sorcery som han postade i Gruvs-Oves kanal i svenska streamers? Nej, det har jag inte sett. Det måste jag ju kolla. På tal om Sailor Moon. Nu ska vi se bilden på Creature Type Sorcery som han Gruvs-Oves kanal i svenska streamers. Svenska streamer Gruvs-Ove. Ah! Vad cool! Ja, just det, du ser ju fortfarande min Skype-grej där. That's totally awesome. Det där var så jävla... Ja, oh, det är ju Game of Thrones fast motiv på tröjan. Fast med... Fast så jävla mycket coolare. Fast så jävla mycket coolare. Oh my god. I love that one. Alltså, ja. Oh my god. Ja, det undrar jag också. Varför... Ditt förra meddelande inte blev godkänt. Vad var det du skrev för någonting? Skriv samma sak igen. Fast med mellanslag mellan bokstäverna. Du kanske skrev något snuskigt. Ja, just det. Jag måste bara skriva här till... vad heter det? Kommentera den. Frågan är varför du har en sån CIS. CTS, Creature Type Sorcery. Jaha. Det är för kort. Jaha, nej, du vet inte. Delar upp det. Ja, gör det. När jag gick i mellanstadiet på stenåldern så hade jag en BMX som var jätteballa häftiga på den tiden. Just efter åratal. Ja, det var ju det coolaste. Den röda, vad heter det, blekta. Ja. Efter åratal av hårt cyklande funkade bromsarna inte så bra. Allt som inte var väsentligt för att den faktiskt skulle godkännas som en cykel hade trillat av. Den skulle godkännas som en cykel. Jätteroligt. That's kind of sad. Okej. Nu ska vi se här. Jag håller med, det påminner om Bamse, det gör det faktiskt. Men visst gör det. Där när de är ute och går. Precis. Ut och gå musiken. Ut och gå musiken i Bamse. All right. Men no. Hade också en sån här BMX som våran storebror hade haft innan.
Ja, just det, det var hans gamla. Ja, det är hans gamla. Och det, jag menar, den hade ju funnits hur länge som helst, liksom bara stått där i cykelgaraget. Cykelgaraget? Ja. Yes, that was a thing. Vi hade väldigt många cyklar. Ja, vi hade många. Det var typ cyklar i alla fall. Typ cyklar. Enligt. Nej. Fan nu. Vi har tagit nästa. Dags att sova så jag kommer iväg imorgon till studion later. Ah, du får ha det så fantastiskt, Enkeria. Om jag säger Enkeria rätt. Enkeria. Enkeria. Automat gillar ju inte ett par svenska ord. Ah, man får exempelvis inte skriva ordet för att hoppa i vattnet med huvudet först. Eller ett ord för att något är... Ah, över. Precis. Man får inte skriva slut. Man får, men hoppa i vattnet. Nej, det är klart. Dyka. Dyke. Jaha. Ja, just det. Jag tog loss baktäcket och cyklade runt på fälgen bara för att... Sen ställde jag den i soprummet och hoppades att den skulle försvinna. Den försvann och jag glömde bort den. Carry. J är rätt. Många säger enk. Amerikansk enk typ. Matcha. Ja, men bra. Döm om min förvåning när jag några år senare såg den utanför lågstadiet. Turligt nog kom ägaren ut och skulle cykla iväg, så jag frågade var han fått tag på den. Han svärsade hit och till i soprummet. No way! That's awesome! Ha det bra, sover så gott! Natt i natt i en kirja. Natt i natt. Jag tror dyka går bra, men inte att någon gör det. Dyka går bra. Ja, precis. Dyke kanske inte går bra. Dyker. Ja, just det. Ja. Diker. Ja, för nej, men då för blir det ju... Blir det ju rätt då. You're such a diker. You're such a diker. Fan, vilken mysig historia om den cykeln, måste jag säga. Jätteroligt, helt fantastiskt. Ja. Ska vi nu se. Klarar du av den här jäkla blomman, Robert. Ja, nu klarar jag av den här. Vi säger så. Ja, ja, jag bestämmer det. Jag fastnade med kontrollen igen. Ah. Det gör det ju inte bättre. Jag ska, du får följa med mig, Susanna, imorgon. Till Teknikmagasinet. Mm-hmm. Så ska vi köpa en sån kontroll. Okej. Okay. Eller ja. Får, i luren då, menar du? Du får vara med i luren, ja, därför att du bor ju inte i den här staden. Nej. Nej. Men nu var det löv överallt. Undrar om han hade lyckats fixa fotbromsen, för den var en livsfara. Den bara tog vägar och bromsade. Och cykla fram ett kvarts varv med pedalerna för att bromsarna skulle funka. Herregud. Åh, gud. Ah. Tänk, man behöver panikbromsa. Bara, nej, det funkar inte. Aj då, fan. Nej. Vi hoppas det. Om man har gett den cykeln till sitt barn, så hoppas jag verkligen att han fixade bromsarna. Ja. Folk ger så mycket till sina barn nu för tiden. Stryk till exempel, nej. Stryk till exempel, ja, det var det jag tänkte på, Susanna. Nej, förlåt, sånt skämtar man inte om. Jätteroligt ju. Jätteroligt. Hopp! Ah. Snuddade lite på huvudet där. Kan man tycka att den hitboxen borde vara lite mindre? Fick en bränd hjälm, det var väl fick. Oh. För jag menar, jag måste... Han skadas inte om jag
om jag bara skjuter så, utan jag måste vänta tills han är där till exempel. Men nu tog det för lång tid innan jag... Där funkar det inte alls. Nu ja, bra, heja! Det där var en bra taktik. Det var jävla sur. Jag trodde jag skulle dö. You did it. Yes. Det blev ett och annat panikögonblick när jag skulle stanna och bromsen utan förvarning inte fungerade och jag rullade mot en vägkorsning. Blir ju lite motsatt att cykla mer för att sen försöka stanna. Ja, lite. Jag höll på att krascha rätt rejält när jag lånade en polare cykel. Jag hade aldrig fotbroms på mina och när jag rullade så hade jag en tendens att trampa bakåt för att jag inte skulle hålla fötterna stilla. Polarens cykel hade fotbroms. Ja. Oj, också, den är lite jobbig. Ja, jag kommer också ihåg det. Jag lånade någon cykel någon gång också som hade fotbroms. Och jag brukar också alltid cykla så här, trampa bakåt. Ja, men det gjorde jag med. Men jag kommer ihåg från första början så hade jag en cykel med fotbroms. Och sen ja. Fick jag en nyare cykel som hade den bakåttramp-grejen. Ja. Och det kommer jag ihåg när jag skulle lära mig det, att det var bakåttramp. Det var lite jobbigt när jag var van vid att bromsa bakåt och så bara, varför händer inget? Ja, just det. Hur många här har bromsat lite hastigt och tagit fel på fram- och bakbroms? Ja! Men herregud, jag har inte... Det har verkligen hänt. Grejen är, en gång så hade jag en av de här cyklarna som blev stulna i Växjö. Jag gillade den cykeln jättemycket för jag hade fixat i ordning den. Och sådär. Men precis innan jag fixade i ordning den här cykeln så var den inte så jävla mycket i ordning, utan då var det bromsar som inte tog överhuvudtaget på bakbromsen. Mm. Så då var jag tvungen att använda frambromsen istället. Ja, då får man bromsa så här asförsiktigt. Jätteförsiktigt! Så här bara... Och bara snudda lite grann. Så jag var tvungen att cykla jätteförsiktigt. Och så skulle jag till jobbet någon jävla gång. Och så cyklade jag ut och så det var halt. Och så kom det någon jävla käringjävel framför mig och åkte med sin jävla bil. Och så körde hon jättesakta och sen så skulle hon parkera. Men det visste inte jag, för hon blinkade inte in till den här parkeringen. Så jag började köra om henne. Precis då svängde hon vänster! Liksom, och jag var ju tvungen att tvärbromsa. Det som händer är att jag tvärbromsar cykeln liksom bara... Om jag kommer cyklande så här bara... Så att jag åker ju liksom huvudstupa framåt. Åh nej! Rakt framför. Och hon stannar. Gick det bra? Gick det bra? Bara, ja, det gick bra. Bara... Skitarg! Ja, men precis. Det var inte hennes fel egentligen, men ändå var det jävligt mycket hennes fel. Blinkade inte. Men jag sa... Ja. Alltså, var hennes fel. Jag tror jag sa det. Ja, nej, det gick bra. Ja, men hur gick det? Ska jag hjälpa någonting? Bara, nej, det är ingen fara, men du kan ju blinka nästa gång. Och hon bara, så. Sen satte hon sig i bilen och bara, jävla cyklist. Precis. Förra hade inte tagit hand om den, antagligen inte. En snubbe sprang ut ur skogen helt plötsligt mitt framför. Jag har båda bromsarna. Båda bromsarna har båda inte. Ja, men eller hur, jag tänkte också det. Jag kan se det framför mig. Man bara kramar om. Men vadå? Varför sprang han ut ur skogen? Jag ska se bara... Vilt viftande, bara hjälp! Och så sprang ut ur skogen helt plötsligt. Just suddenly. Suddenly there was a man. Med cykeln där. Och så ser jag liksom hur cykeln lyfter lite från marken och sen liksom bara rakt in i den här personen. Jag vet inte, han kom bara förande och hoppade över diket helt från ingenstans.
Vi kan bara utan att säga nej. Vilken otrevlig person. Herregud, psykotfall. Eller psykfall. Psykotfall. Nu måste du ju göra så, Valfrid, att du kör nästa bana och dör. Jag måste ha koden, måste vi ha. Ja, det måste vi ha. Svarade inte när han frågade om han var okej. Okay, och han brydde sig inte om jag mådde heller. Nej, jäkla idiot. Men herregud! Nej, nej. Vi skäms för den människan. Så gör man faktiskt inte. Så gör man faktiskt inte. Ja, vad är det man brukar säga? Hoppas han trampar på en legobit. På tal om cyklar, har ni sett YouTube-filmen på ett par snubbar som är ute i skogen och tränar terrängcykling när de blir så jävla förbannade på sig själv för att han inte lyckas komma upp en backe? Nej, nej det har jag inte. Däremot har jag sett en YouTube-video på två stycken som är ute och cyklar och helt plötsligt blir de jagade av en björn. Den är lite jobbig. På ett par snubbar som är ute och cyklar ska jag träna terrängcykling när de blir så jävla förbannade på sig själv att han inte lyckas komma upp en backe. Ja, nej, den är jag inte heller sett. Du får gärna länka den i chatten om du vill. Ja, det får jag göra. Den låter rolig. Ja. Och så jag kommer att tänka på de här. Finns YouTube-videos också på jag kommer inte ihåg vilket land det är. Om det är Ryssland eller något. För folk springer rakt ut i gatan för att bli påkörda så att de kan liksom få pengar liksom. Ja just det, ja precis. Men det är så många som har såna här dashcams nu. Ja, ja. Man ser ju hur folk står och väntar så här vid trottoaren. Ja. Tills det liksom en bil och sen bara oj. Ja, precis. Och så här, någon som bara lägger sig på framhuven. Ja. Och sen förväntar sig att vad gör du? Gå här i låt bli min bil. Ja, han hade hunnit att hämta grejer alltså. Jag fick inte tag på en enda. Åh nej. Ja. Game over. Skriver upp såna. Ja. Nej, jag känner igen den. Jag kommer ihåg den. Ja, jag kommer också ihåg den nu. Ja. Jag hade en hel liten bok. Du vet, morsan hade ju 100 såna här pytte böcker. Mm. Jag kommer ihåg att jag hade en liten bok där jag skrev ner alla de här. Ja, nej men jag skrev också ner. Kommer du ihåg att jag hade ett papper i det här speciella hutchen som var till höger. Det här gigantiska jäkla skrivbordet. Mamma hade det som sybord från början. Sen tog de ner det. Och så var det som ett litet så här platt som en träskiva liksom. Och så typ som vad heter det? Typ som en skärbräda liksom, fast det var inte det. Ja. Där låg det ju ett papper med lite fuskkoder och grejer. Ja, det skrev jag alltid upp. Det hade jag till, vad heter det spelet nu igen? Blood hette det tror jag. Som jag spelade. Det var ett bra spel tyckte jag då. Tyckte jag då. Alltså, men jag kommer ihåg att jag hade lika mycket liksom till Bubble. Där hade jag ju typ, jag kom ju skitlångt på det. Och sen, och så Bomberman då. Det var typ då. Så satt och spelade Bomberman och lyssnade på Björn Rosenström, kommer jag ihåg. Nu tänkte jag faktiskt att jag skulle ta avsluta den här streamen och gå vidare till... Och ja, gå och lägga mig lite. Det hade ju varit gött. Men jag är lite osäker på hur man ska hostar. Hur raidar man liksom? Jag har aldrig gjort det innan. Inte lägga dig mycket. Nej, jag bara lägger mig lite grann. Ska jag göra. Vi lägger oss inte mycket. Nej. Vad kroppen säger. Jag lägger så här och så viftar jag lite på fötterna så här utanför. Ja, så man inte somnar riktigt så. Precis. Eller ligger med ena ögat öppet. Man skriver / hostnamn. Hostnamn. Host, okej. Okay. Var skriver jag det någonstans då? I chatten då antar jag. Länkad videon i din kanal på Svenska Streamers, lite underhållning innan kul. Ja, men tack så hemskt mycket Virus. Tack. Ah, det är kul. Fantastiskt. Ah, vad roligt. Tack, jätteschysst. Det ska jag ta och kolla in. Okej, okay, så jag skriver
Slash, och så hostnamnet bara, på den som du vill raida då, antar jag. Slash, raid, och vem ska vi raida? Vem ska vi raida? Nu när du vet hur man gör. Ja, nu när jag vet hur man gör. Vilka är det som streamar nu? Retroberra streamar Star Wars, Super Star Wars. Honom kan man ta och raida kanske. Honom tar vi. Det är typ den enda som jag har pratat med tidigare av alla streamers. Okej, okay, så jag skriver slash raid mellanslag Retroberra. Och inget mer. And that's it. Ja, men då kör vi på det. Får vi se vad som händer. Ha det så fantastiskt gött nu då allesammans. Tack så hemskt mycket för att ni kom och stannade så länge. Så syns vi nästa gång. Jag ska få ta och försöka streama lite imorgon också. Ja. Och så går timen. Ja, nu ser jag det. Ja, det är gött. Tack så hemskt mycket. Ha det gott allihopa. Ja, tack ska ni ha. Det var jätteroligt. Tack för att ni kom. Så gott allihopa. Så gott. Hej, hej. Hej, hej.